Hej och välkomna till en undertäcke-video med Agario. Så nice, va? Agario, det var så länge sedan. Men då kör vi. Men den här videon kan bli väldigt kort för mina. Vilka kommer när som helst till lördag. Typ nu hör jag min lillebror skrika. Jag har ett Xbox. För de som inte vet. Och jag heter... Det kan jag inte säga här. Nej. Jag är inte ens Xbox live. För jag får inte logga in på min mamma. Fast hon har haft diskont så hon får. Ni kanske inte hör något. Så jag vet inte vad ni hör. Om ni hör mig nu så är det bra. Det är jättetidigt på morgonen och jag har inte ens ätit frukost. Ingen i min familj har vaknat ens. Det enda som är att bara jag är vaken under täcke får inte störa de andra. Det är det. Någon gång kanske jag blir en större youtuber. Då kanske jag kan göra en Instagram som alla kan följa mig. Även ni. Och så tror inte just nu. Ifall ni är svenska, då kan jag följa er. Mina svenska saker. Så ni vet så. Jag tar bara lite bara. Du vet vad. Ni vet vad. Ni vet vad. Ni vet vad. Ni vet vad. Okej. Nu kör vi lite Agario. Under täcket. Nu kommer jag bli uppäten om 3, 2, 1 och 0. Nu slutar. Så jag så. Vad ska jag? Wow, vad är det för någon? Det flyger runt omkring hela världen. Flygor. Var är de flygorna nu?
Eller nej. Jag är det. Ding, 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 ding. Och det är lite plötsligt så ser jag förlorfull blir plötsligt. Jag vet inte vad det blir det. Och så. Dum, dum, du, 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 du. Om ni har tips på ett bra videoprogram till PlayStation och sånt och kanske Xbox till och med, då kan ni skriva det i kommentarerna efter bra tips på en app som filmar som också kan prata i. Så att den filmar dig själv. Så det var lite rasigare film upp och ner. Så ni vet. Jag tror att den tagit nu. En blubb. Nej, det kommer någonstans. Det kunde jag. Det kan jag. Jag ser inget jag tänker i vägen. Jag ser inte vart det sker. Ja. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. 18 000. Jag är med på listan. Där man kan knappa kort på. Ja. Oh my gosh. Jag har aldrig varit så stor. Oh my gosh. Oh my god, tack för det. Jag är 9 plats. Den där killen hade så himla otur. Plus att det är lördag idag till mig. Hur rör Kadegog? Ingen kan gömma sig för evigt. Hör? Okej, vill du ha bluppar? Här. Ja, tack. Jag vill lite ner. Så kan det gå. Mitt high score. Dum, dum, dum. Jag vill bluppar. Jag vill ha. Jag hamnade på 9:e plats. Oh my gosh. Mitt high score. Jag måste knappa kort sen också. Jag trodde jag skulle upprätta. Jag bara, nej, det är så otroligt. Fast han håller på att bli stor och åt upp mig. Fast precis så åt jag upp han då, med båda. Hör du? Det är jag. Nej, utanför tycker jag. Oh my god. Okej, vad snäll han var då. Jag fick 492 XP. Okej, Google. Sorry, det till Google. Wow.
Jag tycker